God morgon och varmt välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Idag har jag tagit mig ut. Jag känner mig lite modig. Bakgrunden är väck och där är det inte så många moln. Desto fler är det här ovanför mitt huvud. Ibland kan jag komma på mig själv med att ha glömt bort hur mysigt det är och ibland bara titta på molnen när de rör sig. Det är som ett litet skådespel där de olika sorters tussarna också ligger i olika lager. Några rör sig på ett djup. Eller på en höjd och andra på en ännu högre. Där bröt solen igenom. En stilla morgon. Gräset är verkligen blött. Mina stackars fötter är så ut som en nåddyna av myggen som har haft kalas på mina ben. Jag undrar om tomaterna någon gång ska bli röda. Med tanke på så lite sol är den sista juli idag. Sommarmånaden som liksom ska vara den där garanterade solmånaden då man ska kunna bada och sola och tanka ljus och värme. Men det har varit en katastrof. Vi är liksom på något vis så lyckligt lottade här nere. Att vi verkligen har årstider. Vilket jag tycker är så fascinerande. Men då är det ju trevligt om var och en gör sitt jobb. Då liksom. Sommaren får vara sommar och hösten får vara höst. Och inte, så inte den ena breder ut sig och den andra försvinner. Så viktigt det är, tänker jag. Bara stanna upp. Och just lyssna. Lyssna till vinden som susar i buskarna här. Och sädesfältet. Lägga märke till humlorna och citronfjärilarna. Känna doften av fuktig jord, fuktigt gräs och grönska.
är livet egentligen? Tänk att det fanns en tid i mitt liv då livet handlade om att jobba så mycket som möjligt under, vad blev det, 47 veckor. För att sen ha så mycket semester som möjligt under 5 veckor. Och jag jobbade liksom, hur man jobbade för att vara ledig. Och hur pressen blev så stor då på de där semesterveckorna, att de liksom verkligen skulle innehålla allt. Umgänge och nöje och vänner och upplevelse och vila. Och ibland undrar jag, vad är det vi jagar efter? Vad är det vi jagar? Framgång. Berömmelse. Lycka. Kärlek. Bekräftelse. Springer livet av oss. Medan livet pågår mitt framför snuden. Idag ska vi läsa andra Petrusbrevet 1:16-18. Vi har ju, vi hade Kristi förklaringsdag igår och veckans tema är Jesus förhärligad. Igår hade jag den mest förvirrade sändningen på de här, jag vet inte hur många sändningar jag har gjort sen pingst, 50, 60, och där jag tog med mig ord från igår, de orden som jag kände landade djupast i mig var lyssna på honom, alltså lyssna på Jesus. Och jag tog dem verkligen på orden. Så jag googlade och fann, jag googlade Jesus filmer och Jesus movies, jag vet inte vilket jag googlade. Och fann en 3 timmar lång film om Jesu liv. The Gospel of John. Som bygger på Johannes evangeliet. Den kan jag varmt rekommendera, måste jag säga. Jag har sett halva filmen igår. Ska se andra halvan idag. Jag tänkte att det var ett fint sätt att lyssna på honom. Och där man använder, alltså det är väldigt annorlunda att möta Jesus i Johannes evangeliet jämfört med Matteus, Markus och Lukas. Som berättelsen är, Johannes berättar på ett annat sätt. Han förklarar mycket, tänker jag. Det var det jag ville komma fram till, Kristi förklaring och Jesus förhärligad. Han förklarar väldigt mycket vem Jesus är på något vis. Och när man fick se den Jesus verkligen så han
Att verkligen höra hans ord på det sättet. Där man verkligen använde Johannes evangeliets text. Den fanns liksom med och lästes i bakgrunden. Och, ja, jag kan inte förklara, men Gospel of John heter den. Det var väldigt starkt. Det var nästan så att jag kände, men där, de här bara är flera saker som jag på något vis inte har hört förut. Fast jag har läst Johannes evangeliet och tycker mycket om Johannes evangeliet. Så var det som att när man fick se det så, och där fanns en människa som uttalade de här orden. En människa, ja. Alltså en skådespelare. Men på något vis där Jesus fick en kropp. Så var det som om han sa vissa saker som jag inte hade hört förut. Alltså. Och jag var tvungen att ta fram Bibeln och leta upp. Står det här? Därför följde verkligen texten i Johannes evangeliet så det var lätt att hitta. Jo, det står så här. Fascinerande. Vad skriver Petrus idag? Andra Petrus brevet 1:16-18. Så står det så här. Det var inte några skickligt hopdiktade sagor jag byggde på när jag för er förkunnade vår Herre Jesu Kristi makt och hans ankomst. Utan jag hade med egna ögon sett honom i hans majestät. Ty han mottog ära och härlighet från Gud, sin fader, när en röst kom till honom av denna majestätiska härlighet. Detta är min älskade son. Honom har jag utvalt. Den rösten hörde jag själv komma från himlen när jag var med honom på det heliga berget. Han vittnar ju Petrus för det som vi läste igår i Matteus evangeliet. Här berättar han om samma sak. Petrus, Johannes och Jakob är med Jesus på förklaringsberget. När de ser Mose och Elia och Jesus som lysas upp. Och molnet som kommer ner och säger: detta är min älskade son, honom jag har utvalt. Lyssna på honom. Det var inte några skickligt ihopdiktade sagor jag byggde på när jag förkunnade vår Herre Jesu Kristi makt och hans ankomst. Utan jag hade med egna ögon sett honom i hans majestät. Nej, det är ögonvittnena. Petrus är ett ögonvittne. Jag talar inte om ett väsen. Att Jesus är något väsen. Eller någon energi. Eller någon ande. Utan en människa. Man kan ta på honom. Ändå är han både Gud och människa samtidigt. Och där apostlarna är ögonvittnen. Som har sett honom. Rört vid honom. Ätit med honom, sovit bredvid honom, gått med honom, hört, vittnat på något sätt för de här olika sakerna som vi andra nu ibland så måste man ställa sig frågan: vad är det jag tror på egentligen? Jag tror på Jesus, vad tror jag på? Då är det inte bara så att jag tror inte på en människas vittnesbörd. Jag tror på många människors. Det är inte så att
Hela den här boken är bara sammansatt så där på lite på hip som happ. Någonstans så finns det också en källgranskning som är gjord. Det finns liksom tidsangivelse också i de här böckerna. Som matchar andra historiska böcker. Tänker på det här med temat. Åh, nu var jag mycket sånt här smått som kliar lite överallt. Tänker på filmen igår igen. Att när jag såg den så blev det en sån stark känsla av att fastän att Jesus gjorde så mycket under som människor såg. Fick blinda och se och lama och gå. Och, alltså alla de här olika undren som det blev så många vittnen till. Så är det också hela tiden de här tvivlen. Vad han bråkar med prästerna i templet och hur han om och om igen liksom försöker säga till dem att jag kommer från fadern, jag är Guds son. Och hur det att det är så extremt provokativt än idag. Åh gud, vad det kliar. Att det verkligen är provocerande. Han kommer från Gud. Och det var så mycket som på något vis. Det är så starkt i den filmen igår. För det var lite så som gårdagens text uppmanade mig att göra, lyssna på honom. Alltså, när jag fick se det i en filmversion, men där man ändå höll texten från Johannes evangeliet intakt. Så att jag hörde vad som stod. Det egentligen var det som att få nästan Johannes evangeliet uppläst. Eller det var som att få det uppläst. Var det som om att jag verkligen hörde nya saker som jag inte hört förut. Jag måste gå liksom tillbaka och läsa dem igen. En av de saker som verkligen fick mig att stanna upp. Som verkligen gjorde ett starkt intryck på mig och som jag bara vill dela med mig av till er i den här sändningen. Jag tänker att det här är nog ord som andra människor kommer att känna igen. Jag vill att ni ska ha med er de här orden. De här orden, de gick djupt in i mig. Ingen kan komma till mig utan att fadern som har sänt mig drar honom. Ingen kan komma till mig utan att fadern som har sänt mig drar honom. Den där dragningen.
som känns i hjärtat har plötsligt fått sin förklaring. Ingen som Fadern inte har sänt kan komma till mig. Det förklarar liksom så mycket på något vis för mig. Att ha en förklaring. Förklara så mycket. Att det är någonting. Det är Gud drar mig. Så att även om jag försöker göra motstånd. Sitter hälarna i marken. Så är jag på något vis känslös. Från början. Därför att det är. Gud är av naturen själv. Mycket starkare än jag. Men det förklarar också. Den här obegripliga längtan och kärleken till Jesus som jag inte heller har ord för. Men var kommer den ifrån? Därför att Gud drar mig. Det är en dragning som inte jag själv har valt. Utan och jag kan inte komma till Jesus utan den. Det var mycket, mycket starka ord. Så jag till lärdom av gårdagens bibeltext. Lyssna på honom, så gjorde jag det. Så såg jag en film. The Gospel of John. Bara googla den så hittar ni den. Den är 3 timmar lång, men man kan ju se den i upphackade bitar. Den är på engelska, finns ingen svensk undertext. Men det gör att man får lyssna mer noggrant istället. Man kan ha sin bibel på evig när man... Den går rakt igenom den, så att det är inga problem. Ja, dagens sändning. Hoppas ni har fortsatt bra dag. Vi slapp regnet, det höll vädret.